Det som händer är att jag ska springa Santa Run 2023 här i Stockholm. Det är lördag och jag har precis hämtat upp mitt startkit. Så nu är jag good to go. Själva tomtedräkten har jag sedan förra gången jag sprang detta för några år sedan innan pandemin. Tillbaka till söndag. Nu närmar jag mig startområdet. Jag ser många tomtar där borta. So Santas, are you ready for an unforgettable day? Okej, uppvärmningen är klar. Det är dags att börja springa ett antal kilometer. 4, 3, 2, 1, go! Loppet har börjat. Det går lite långsamt här i början. Men målet är att komma i mål och inte halka och dö. Folk i bilarna bara, inget konstigt alls. Då springer vi längs slottet nu. Passerar riksdagen här till höger. Det känns bra. Underlaget helt okej. Än så länge. Nu springer vi längs Tullhuskajen. På väg tillbaka mot starten. Men vi ska vika av innan dess. Nu har jag svängt av mot Skeppsholmen medan vissa springer mot målet. Jag springer alltså den lite längre sträckan idag. Titta. Nu passerade vi Kastellholmen och vi vänder tillbaka mot målet. Det är ganska halt lite här och där. Men än så länge inga incidenter. Nu hamnar vi i en julmarknad med naturliga hinder. Folk. Men det är extra halt här så det är skönt att ta det lugnt. Nu är vi på bron med utsikt över strandvägen där. Slottet där borta. Storkyrkan. Och Kungsträdgården som är målet. Nu är jag nästan i mål. Bränna! Bränna! Right. Oh, där. Tack. Där är vi mål. Där. Vi är mål. Ja, det är bra. Kom igen. Okej. Det var Santa Run 2023 i Stockholm. 6-7 kilometer halt. Men jag föll inte en enda gång. Sånt är livet. Ha det fint. We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
Okej, Santa Run var kul, men festen efteråt var också kul. Var bättre. Det var bättre. Vad tyckte du? Det var jättekul. Ja. Jag vill dansa hela dagen. Ja.